Ja, krutröken har lagt sig på Vänersvallen den här fredagskvällen. 1142 åskådare såg VF och FCT spela 2-2 i det här tvåstadsderbyt i ettan södra. Niklas Andersson, en ganska bra kväll att göra två mål, eller vad säger du? Ja, det var trevligt. Det är alltid kul att spela med mycket folk och få krydda det med två mål. Det var skönt. Vad säger man om matchen? Hur var det där ute på planen? Nej, det var tufft tycker jag. Jag tycker att vi gör en väldigt bra match. Slarvar lite på våra, eller på defensiva fasta situationer och släpper in två enkla mål där. Men vi visar moral att vi aldrig ger oss och tar oss tillbaka. Så det kändes väldigt skönt. Ja, de gör 1-0 efter sådär 12 minuter någonting. Du kvitterar på hörna. Berätta om målet. Nej, det var en hörna från Halli då Halli stod och tränade lite hörna igår, så den var faktiskt ganska inne, var den kom perfekt på huvudet och ja, det var skönt att se den gå in. Och apropå hörner, vi åkte på tre hörner när vi gästade Edsborg i somras, sen kom 2-1 på en hörna. Ja, vi har släppt in 5 mål mot dem nu på fasta situation på 2 matcher, det är inte tillräckligt bra, men ja, Allbäck är bra i luften och kommer upp perfekt på den, så det, ja, det var snyggt, men det borde vi ha stoppat. Full kamp i andra halvlek, till slut så kommer kvitteringen, 10 minuter kvar ungefär, berätta igen. Det är en bra inledning från Hellborg, jag försöker nicka in den till Nisse så han får göra mål, men de bryter och så får jag tillbaka den och slår in en tunnel, så det var skönt.